göra enda saker, men hur det blir då, det vet jag inte, men det blev fel det sista. Han fick ut i fjärdespår runt svängen och då stack de andra och det kostar för mycket, så att... Ja, vi får se, men han kommer ladda från start här, Palle Günther. Ja, det sa han till mig i stället, så då hoppas du att han håller han lär. Jo, att han håller det? Ja, ja, vi får se. Tack så mycket. Tack själv. Om Palle sagt att han ska ladda så ska det säkert laddas. Vi avslutar från Jägersro med ett sprinterlopp. Mycket jämn inledning. Mitt i banan strular nummer 5, Olf Avareko, som galopperar. Det är ett Scorpion Kid som har försvarat ledningen och innerspåret. 4 Champion Melon kommer mitt i banan, lägger ut 6 Uris Kronos galopp på nytten sådan. Lägger upp för nummer 3 Uccello Jet, som ändå hittar rytmen och är 3 från slutet. Uris Kronos framme utvändigt om ledaren. 3 Uccello Jet var fältet av Kristoffer Eriksson och Colgini trycker till 500 meter efter 1.08,5. Scorpion Kids svarar för Thomas Urberg bakom Tätu och 2 Supergrabben, sedan som 4:e nummer 4 Champion Million, 3 Pinnen nummer 9 Global Tendency, 3 Jutter, 7 Lux Like a Queen, där bakom 10 Habergs Viking. Med drygt 800 meter till mål, högt uppskruvat tempo, där ett Scorpion Kiss har tagit emot nummer 6 Ulis Kronos, och på sista bort till långsidan så tar Colgini ny sats. Rycker upp tempot rejält, varvet efter kilometertiden är 10,1. Ja, det här är hästkapplöpning. Frågan är om Colgini har täckning för det här med nummer 6 Ulis Kronos. På gång i tredje spår, nummer 7 Lux Like a Queen. 3 Uccello Jet är också med i fältet. Du går med som 2 i tredje spår. Däremot hade 10 Habergs Viking inget att ge. 7 Lux Like a Queen kommer upp utvändigt om tätduon. Och nu har Colgini kört färdigt med nummer 6 Ulis Kronos. Frågan är hur länge ett Scorpion Kiska orkar. Först i tredje, 7 Lux Like a Queen, och där bakom finns 3 Uccello Jet. Är det verkligen sant? Han kommer tillbaka och han kommer ju stormande, och han konkurrenten har ju inget svar. Ja, det är helt osannolikt. 3 Uccello Jet vinner Tromskedon. Ja, vilken prestation vi får se av Björn Lindbloms nummer 3 Uccello Jet. Vad känner du i den här stunden, Björn? Men man lycklig. Det kan jag tänka mig. Men jag såg inte första träng. Nej, det gjorde du. Hoppa ner. Ja, ja, något hände i alla fall. Ja, men helt otroligt. Ja, vi får tacka de som körde 10. Ja. Men du, hur bra är den här? Ja, jag sa ju att han är bra. Men, tack. Men jag vet ju inte vad jag hoppar idag också. Jag vet inte vad jag ska göra. Han gick som skjuten ur en kanon i alla fall i sista sväng. Ja, tredje, fjärde. Ja, ja, visst. Vad gör man? Man bara jobbar på. Ja, vilken härlig häst. Vi får gratulera. Tack. Uccello Jet med dubbla galopper, va? Ja, 2 galopper i första kurvan. Och, alltså, jag brukar inte gilla att ta tider på hästar efter galoppen. Det här måste ha gått ganska fort. Så är det. Stora nederlaget får vi se. Scorpion Kissen då, som ser ut att hålla till andra priset efter att ha varit minst sagt ansatt av Ulis Kronos. Ja, det var en stark insats av Scorpion.